testar godis. Vänta lite. Välkomna till Matteos testblogg. Ja. Idag har han två gästtestare, sina kusiner. Vad heter ni? Jag heter Linnea. Matteo, vad ska ni testa idag? Godis. Ja. Godis. Okej, börja med någonting får vi se då. Okej, så tar de här då. Ta den här. Vad är det för något? En fisk. Mm. En fisk, ja. Då får ni ge poäng. 0-10 poäng. Okej. Smarta tärlur. Ja, 0 är inget gott och 10 är det goda som vi ätit. Matteo, hur många poäng får fisken? Jag tycker 5. Jag tycker 40. Oj då. Jag tycker 5. Ja. Och Ellen är inte intresserad. Ja. 40 poäng till fisken, det var mycket. Ja. Mm. Och jag tycker 5. Okej, ja. Vilka ska ta nu då? Jag tycker den. Ska ni testa nu då? Okej, vi tar lopp. Lopp. Nu kan jag hoppa. Testa godis. Hej då! Nej, testa färdigt först. Matteos testblogg. Blå. Vad ska du testa nästa vecka då, Matteo? Testa Testa chips. Okej. Nu ska vi se på ploppen först. Jag har tänkt på min pe. Du får inte bli här. Du måste börja vänta till jag är färdig. Vet du vad vi ska göra idag? Idag ska vi visa en fotboll! Så här. Här har vi det. Så här ser de ut. Det ser jag. Det smakar. Okej. Ska vi ta en? Att jag får den här dansen. Nej, hur många poäng får ploppen? 19. Okej. Den är 0-10. Jag tycker 8. Okej, då tycker jag 7. Det betyder att ploppen var godare än den röda fisken, tycker Linnea. Jag tycker fisken var godare. Okej. Okay. Okay. Det var allt från testbloggen den här veckan, va? Nej, det var inte. Jo. Nej! Jo, ja, det får vi testa en annan gång. Får vi visa nästa vecka. Sluta farfar. Säg hej då till publiken. Nej. Hej då Ellen. Hej då!